var tvungen att välja. Jörgen, det är du och jag. Ta oss upp i denna fight night. Så valde han mig. Och så tänkte jag, shit alltså, jag vill inte åka hem. Den första stod vi ganska länge där och så slängde man fram. Och så stötte vi bägge ihop den och så rullade ner på hans sida och så tog han den. Så. Ja, tänkte jag. Fan, så var snabb han var. Sorry, Anders. Jag ville verkligen ha den. Vilken dramatik! Ja, visst vet du. Det var bara början liksom. Och så sista då, så stod vi där länge som tusan och sen så... Då var vi också sådär. Ja, ni vet ju, ni har varit där. Liksom, man är så himla fokuserad och vill gå vidare. Och så fick vi bägge tag i den där. Och jag bara, den här ska jag ha. Hela bordet välte och de här glasstavarna bara flög. Och bort till mig. Jag stod där man gick ner för trappen. På den sidan stod jag. Jag stod nästan en fot uppe på trappan. Jag har den eller något sånt där. Så stod jag och höll den här under armen så här. Svasta grejen. Ja, det var superjämnt. Alla tre gånger. Ja, vi var lika på den första gången.